Välkommen till en ny film. Nu börjar det verkligen ta sig här inne. Jag vet faktiskt inte hur vi lägger upp den här filmen. Men hur som helst så är snickarna typ klara. Elektrikern typ klar. Plattläggare typ klar. Eller klar. Och det som återstår är ju det ni ser på golvet här. En hög med rör. VVS-killarna håller på in i det sista här, så att om 2 dagar tror jag att alla är klara med sitt. För den här omgången. Sen ska elektrikern komma tillbaka efter sommaren när jag hunnit bo in med lite grann. Så att jag vet vart jag vill ha eluttag och sånt. Men nu börjar det bli dags för oss att jobba. Det ska ju inredas. Det är ju en rolig bit, men det tar ju lite tid. Fundera hur man vill ha det. Och mäta. Så idag tänker jag att jag bara ska snabbt förklara hur jag vill ha det. Och så ska vi mäta, kolla lite grann på internet, beställa lite grejer. Och sen ska jag och Hugo, kanske Alexandra och Juni, dottern, åka en sväng och shoppa lite grann. Så det kommer ni få se senare i den här videon. Men vi kan väl egentligen börja här ute. Jag har bestämt mig för att härma Komatsu här. Ni kommer se att mycket här inifrån är ändå taget med inspiration från Komatsus verkstad i Övik. Och den filmen har ni säkert redan sett. Annars så kan Hugo lägga en liten länk här uppe. Men här ska jag ha ett större arbetsbord som är modell rejält. Det har jag specialbeställt. Och det kommer någon vecka här framöver. Tyvärr inte nu. Så att det är ungefär 2 meter. Och så kommer det sitta en verktygstavla här uppe. Som man kan hänga lite grejer på. Och det här är då alltså ett arbetsbord som tål att användas. De här garageinredningarna jag ska ha här, det blir lite så här mer fin skruvning. Men här kan man ju liksom göra precis vad man vill. Slå och svetsa och banka och allting. Så då kommer vi ha ett rejält skruvstäd här ute i kanten. Då får man liksom mycket håll och vinklar. Sen här i hörnet. Jag tänker att vi ska ha en hörnmodul bara så att det ska bli lite snyggare. Men det är inte nödvändigt, men vi får se. Ska jag ha sån här klassisk garageinredning som folk har i sina garage hemma och sådär. Och jag vet inte riktigt hur långt, men jag tänker ett hörnskåp här. Och så kanske att det går ungefär hit. Så det här måttet ska vi ta sen. Och så ska jag ha några överskåp, men inte allt för många. För jag har hellre liksom verktygstavlor på väggarna. Och det har vi ju till exempel i arbetskojan ute i skogen. Och det är väldigt bra att man har mycket verktyg framme. Och så här i hörnet ska jag ha någon typ av förvaring för elverktyg. Alltså Milwaukee. Man kan säga en liten Milwaukee-hörna. Sen får vi se hur vi gör den. Men jag ska ta lite mått så ser vi. Här inne är det kaos just nu. Som jag sa håller rörmokarna på. Så att det är inte så konstigt. Ingen skam över det. Jag tycker de har ganska bra ordning ändå. Måste man ju säga. De har lagt upp det fint. Ja, men här ska jag ha ett bultsortiment som jag ska beställa. Jag ska mäta ungefär hur breda hyllor jag kan ha. Där har jag också tagit inspiration från Komatsu Övik. Det är inget samarbete utan det är bara att jag gillar hur de har lagt upp verkstaden. Och här ska jag ha någon typ av sortimentskåp med såna här lådor, tänker jag. Det blir ju liksom bakom dörren, men det är så otroligt sällan man kommer vara och hämta något här. Så det gör ingenting. Vi måste liksom få plats med mycket grejer här inne, så vi får som trycka in allting. Men det här blir ju som ett litet maskinrum. Ni ser ju typ bakom här. Nu är det ju inte klart, men här blir liksom vattenrening och så blir det kompressor, tvättstuga. Det blir dock väldigt snyggt. Men det blir lite liksom maskinrum, men vi ska ändå försöka göra det så snyggt vi kan. Och här ska jag ha någon typ av lagerhylla bara med öppna hyllplan. Fördelen här inne är att man kan stänga in sig. Det blir liksom inte damm här inne om man håller på att skruva. Så ett sånt här rum är skitbra att ha. Precis som Komatsu har. Nej, men här uppe
Det känns som jag har sagt det 1000 gånger, så ni vet vad jag ska ha här. Jag ska ha skåp, och det är ju inte för att man ska springa upp och ner här hela tiden och hämta grejer. Utan här ska vi ha liksom förvaring som är bra att ha. Lite lager, handskar, märkfärg, you name it. Och här vill jag ju att skåpen ska gå så nära. Här är det en tjuvkolla på någon skåp. Jag tror att de kommer gå hit. Så det blir ju väldigt exakt. Men det gör ju inget så länge det inte täcker fönstret. Här i hörnet vet jag inte vad jag ska ha. Det kan bli att jag har någon klädförvaring, soffa. Här har jag ingen aning, det får vi se med tiden. Då kommer vi till ett nästan färdigt kök. Rörmokaren har gjort klart här idag, tror jag. Jag ska fråga honom imorgon innan vi är tillbaka grejerna. Plattkillen har ju satt hit stänkskydd, belysning, ballakin heter det här, har jag lärt mig. Det var någon som kommenterade om det, att jag skulle ha bänkbelysning, och självklart skulle vi det. Så nu sitter det där. Men det vi ska göra nu är ju att mäta lite mått. Tanken är att ha någon typ av matbord här. Fikarumaktigt matbord. Vi kommer ju sällan vara mer än 4 pers här. Så frågan är ju om vi inte ska satsa på ett bord för 4. Bara för att det inte ska ta upp för mycket av rummet. Skulle man råka vara fler så går det nog lösa. Så vi provar och mäter fram det, och så ska jag ha, som jag sagt tidigare, kontoret här. Så vi ska ta lite mått för det också, vad som blir lämpligt. Ja, här ser ni vad som händer. Det finns ingen magnet, så Hugo får rycka in. Att vi har en mot där. Då känns det som 140 går ju. Det är ju ganska rimligt. Ska bordet stå mot? Ja, jag tror det. Hur högt är bordet? Alla matbord är ju typ 70 någonting. Jag tror de har gjort fönster. Sådär, då har vi lekt färdigt med det här och tänkt typ hur vi vill ha. Nästa steg blir att jag ska in och klicka hem lite grejer på datorn. Kolla vart det finns lite grejer. Sen ska vi hoppa in i bilen och fara och shoppa lite. Så vi ses väl då. Vi klipper till det. Då var vi framme, Ikea. Det här är väl ingen favoritsyssla kanske, men Alexandra är med. Hon vill inte vara med, verkar som. Men vi ska kolla på köksbord, kontor och sen lite små grejer till köket. Dator, hela rubbet. Det mesta finns ju här, men inte allt, så att vi kommer kanske behöva åka runt lite, men vi ska försöka göra bort det mesta här inne. Så det här blir väl en liten annorlunda vlogg kanske. Vi får se hur mycket vi filmar, men vi kör väl lite grann här inifrån. Vi är väl inte... Det är ganska sent här, så att det kommer nog ta hela dagen och kvällen, så vi får se hur mycket vi orkar filma, men det blir nog en del ändå. Jag vet inte riktigt vad vi filmar, men vi har ju gått igenom här uppe nu. Jag vet inte vad det kallas, men det är något så här visningsrum. Och vi har väl hittat mycket grejer ändå. Skrivbord, köksbord, några möbler. Typ allt vi har tänkt förutom en kontorsstol. Så nu ska vi gå här nere
plocka på oss lite så här gafflar och bestick och skit. Och stekpanna. Och sen ska vi på någon elektronikgrej. Så det blir lite roligare. Köpa någon dator och lite sånt krimskrams. Sådär. Ikea maratonet över. Ja, men det gick bra. Allting fanns konstigt nog. Det brukar ju vara slut nu. Vi hittade det vi vill ha. Så nu kör vi lite power heter det. Jäkla lång dag. Men känns skönt att det är över faktiskt. Ja, vi ska gå in och äta nu. Alexandra och Juni väntar inne. Lite lätt irriterade kanske. Jag drar ut på tiden. Ja, men vi ville ändå shoppa liksom i verkligheten och inte bara på internet. För det var lite svårt att veta vad man ska ha. Och allt utom dator och någon sån här hub-aktigt fanns. Så att det är beställt. Men när vi filmar sen och kommer montera upp allt så har vi nog fått det mesta. Då var vi hemma igen som ni kan se. Jag kommer inte ihåg vad vi sa i videon. Jag sa säkert att vi skulle filma lite när vi byggde upp här. Men jag fick lite hjälp från alla håll och kanter så att vi filmade ingenting. Ni fick ju redan se när vi byggde ihop hela köket. Så att ni har väl sett nog med mycket Ikea-videos. Men vi byggde ihop det här matbordet. De här är ju överhyllor. De ska sättas upp på antingen den väggen eller den väggen. Så att de här ska inte stå här. Här slutar ju skåpet. Jag tror inte de kommer sättas upp här för det blir liksom för nära när man kommer in. Jag gissar att de kommer hamna här någonstans. Men riktigt nöjd över det här. Vart det snyggt med. Jag var lite skeptisk i början till det här valnöts. Men det hade nog blivit för mycket att bara ha haft det grått liksom. Så det vi ska göra nu, ska ha hjälp av självaste kameramannen och installera allt tekniska. Dator, skärm, ja, mus, allt sånt. Så får vi väl se hur det går. Vi saknar en grej tyvärr och det är det heter dockningsstation. Och det ska ju då liksom sammanstråla allting tydligen. Man kopplar in allting där så ska allting funka. Tyvärr saknas den, men det är liksom skitsamma. Ni behöver ju inte se när vi sitter och håller på med dator utan bara hur det blir liksom när allt är klart. Så den här filmen blir ju egentligen kanske inte heller som jag sa, utan jag tror jag sa att det skulle bli hela maskinhallen. Men där väntar vi på mycket grejer än. Så att för att släppa den här filmen så blir det här liksom fokuserat på det här rummet. Och så kör vi en video till sen när vi gör klart resten av hallen. Så den kommer väl om någon vecka ska jag tro. Men köket har ni sett lite grann. Nu har vi även fyllt på det med lite innehåll. Det är väl inget liksom, finns ingen ugn, men det här är bara så att man ska kunna laga lite lunch. Om vi har någon personal som är här och jobbar eller något sånt. Man bjuder någon markägare på fika eller någon kund. Så att ja, det är väl ett enkelt kök. Såklart kaffemaskin, likadant som i kojan. Här har vi kylfrys. Förberett för lite firmafest. Ja, ett lagom stort kök.
dubbla mikros. Viktigt. Men här har jag fått i födelsedagspresent av Alexander faktiskt. Han kände någon som gjorde dem åt honom. Riktigt snygga. Vi kanske borde bli lite bättre på att ta in lite grejer i shoppen. Det är ju inte vår starka sida tyvärr. Men har vi tur så får vi lite idéer där och ta in lite såna grejer kanske. Vi ställer upp kameran och så filmar vi lite, så det kanske blir lite på... Det är Hugo som ska göra det här jobbet. Han sitter vid kontor dagligen, så det är han som får sköta monteringen. Så kanske jag filmar lite. Så där, då har vi kopplat in lite grejer. Det här är alltså både en dataskärm och en, vad kallas det, smart-tv. Smartskärm. Tydligen, det visste vi inte. Men det var ju nice. Så det håller vi på att installera. Musmattan är lite knövlig, men den går väl till sig. De här kablarna kommer ju inte vara sen, utan det är trådlöst. Nu är det bara för att ladda upp det. Sen finns det en kabel här om man vill ladda telefon. Så det är lite nice. Men tanken är ju att det kommer vara helt kabelfritt. För alla kablar går ju ner här i skrivbordet. Och så ska man tvärladda något så har jag ju ett uttag här då. Så det är riktigt cleant. Det gillar jag ju. Och så kommer det då vara en dockningsstation som vi gömmer någonstans. Så den bärbara datorn ska vi nu konfigurera, och så kommer man ju bara ha den här som är ikopplad till allting då. Så vi valde att göra så, för det är nice att ha en bärbar dator också som huvuddator. Om det blir att man är på språng eller ska ta med den ut i kojan eller något, så är det ju lätt. Så vi fortsätter väl, och så sen ska vi snygga till det här och försöka visa lite mer färdigt hur det kommer se ut. Finito. Så här kommer det se ut. Nu har vi som sagt inte hubben, så vi har inte kunnat koppla ihop dem. Kabelfritt, nice, höj- och sänkbart. Kan man sitta här och redigera och fakturera och ge löner och så vidare. Allt som krävs i ett företag. Hittills har jag ju faktiskt aldrig haft liksom någon dataplats eller kontor, så det här blir ju en riktig höjning för mig. Slippa sitta liksom med alla papper inne i soffan och sovrummet, och det ligger överallt, liksom ingen ordning. Så här kommer jag ju kunna ha
allting samlat på ett ställe. Det som inte är klart här inne är ju att vi ska snygga till den där röran. Det ska bort i något skåp, gömma undan. Och så som sagt, det här är ju bara ditlagt nu. Och så de där 2 hyllorna är ju lite oklart vart vi kommer ha. Men det är väl typ så här det kommer se ut här inne. Och sen har vi ju ett stort projekt på gång här ute och egentligen färdigställa. Ni har väl sett typ hur det ser ut, men det kommer jag hålla på med här i veckan och så hoppas vi kunna släppa den videon så snart som möjligt. Och då kommer det vara klart, typ klart. Det kommer ju alltid liksom hända grejer. Det är som här tavlor. Och... Ja, men det är som här inne. Tavlor liksom, den där ska ju inte vara där kanske. Inredning. Vi kanske kommer ha någon vitrinskåp här med mina små leksaksmaskiner. Så att det är väl inte helt färdigt, men typ så gott det kan bli som en start liksom. På tal om leksaksmaskiner så kan vi faktiskt visa den. Så vi klipper in det som avslut.